Och jag hörde just en nervös suck här ifrån environgerna bortåt väderkartan. Därför att det är nu dags för ingen mindre än Hollywoodfrun Maria Montazami att presentera dagens väder. God morgon. Här har vi dagens väder. I norra Europa har vi ett lågtryck som kommer in över norra Sverige. Men vi har fortfarande vårt högtryck i södra och mellersta Europa. Här ser vi starka vindar komma in från Norge och komma lägga sig med mycket snöblandat regn över norra Norrland. Och även i mellersta Sverige ser vi regn, och här uppe i östra Norrland kommer det också bli mycket nederbörd. Så ett insight-tips från mig är att ta fram paraplyn under dagen. Men lyckans ost i hela södra och mellersta Europa. Titta graderna, titta på solen. Så här har våren redan börjat. Vi har mycket härliga grader, ungefär som i Kalifornien. Tro nu inte att detta är serpentiner för ett kalas, utan det här är en stark varning för starka vindar som kommer att lägga sig över Norrland med mycket snöblandat regn. Men det positiva är att vi har plusgrader. Men titta här, ni som bor i södra Sverige, lyckans ost. Det kommer att bli sol hela dagen och härliga plusgrader. Och jag tycker personligen, ät lunchen ute fram med vårjackan. Så då påminner jag er än en gång att i norra Norrland kommer det vara mycket starka vindar och snöblandat regn. Så var verkligen försiktiga. Bravo, Maria! Oj, jag var inte klar! Det var fantastiskt! Ja. Vi kan avsluta på kvällen tillsammans. Ja, det här är jätteviktigt, så, för att det här är jättegoda nyheter. Ja, du får spara dem så länge, vilken cliffhanger. Maria Montazami. Snyggt jobbat. Tack.